Men jag ska börja med att göra ett litet presshistoriskt svep för er. Den här termen som ni säkert har sett väldigt mycket i både tidningar och hört i radio och tv på sistone. Ultraprocessad mat. Första gången den överhuvudtaget nämndes i Sverige. Det var 2016. Det är inte så hemskt länge sedan. Innan dess hade ingen satt ihop ultraprocessad och mat till en term. Det var tidningen Råd och Rön. En liten ruta här som man jobbar med som journalist. Man har lite roliga siffror man kan dra upp och så få lite en mix på en sida så här. 57,9% av medelamerikanens kalorier kommer från ultraprocessad mat. Det var första gången termen fanns på svenska. Med ultraprocessad mat menas mat som frukostflingor, pulversoppor, läsk och frusna färdigrätter. Och ungefär en gång om året skrev man om ultraprocessad mat. Nästa gång det hände var ett år senare, eller knappt ett år senare. Då var det en man som drev en, kanske driver, jag vet inte. Det kanske finns, men då fanns det en affär som heter Paradiset som bara sålde ekologiska livsmedel och mycket grönsaker och så här. Han hade fångat upp den här termen och skrev att man borde förbjuda en massa tillsatser och ultraprocessad mat. Han nämnde det. Ungefär en gång om året då, fram till 2019, då växlade det upp. Då blev det en gång i månaden ungefär. Och så puttrade det på fram till 2022. Det är ganska nyss. Då brakade det loss kan man säga. 2022 var det 100 artiklar. Och det var mer av den här sorten. Läkaren varnar, fejkmaten kan göra dig sjuk. Och då stod det om ultraprocessad mat att den inte bara... Det är säkert någon här som är bättre än mig på idéhistoria kring mat, men alltså, jag gissar att väldigt länge har vi känt till att mycket energi som inte förbränns av det metaboliska systemet genom att vi bara lever och andas eller att vi tränar resulterar i övervikt. Och övervikt är i sin tur associerad med viss ohälsa. Och det har vi vetat 2000, 3000, jag vet inte. Jag gissar att det är väldigt länge i alla fall. Det var ändå en dödssynd med frosseri och sådär. Och det är en gammalt fenomen. Men det som dyker upp med det här ultraprocessat då, det är att det inte bara kopplat till energirik mat som då har vissa hälsoeffekter, utan nu börjar det dyka upp att det är farligt för det kan leda till hjärt-kärlsjukdomar som i och för sig är kopplade till detta. Men man börjar också skriva att det är kopplat till cancer. Det är kopplat till psykisk ohälsa och en rad andra tillstånd. Så det här börjar dyka upp mer och mer. 2022 var det ungefär 100 artiklar när man skrev om ultraprocessad mat. Och sen i fjol skenade det hejvilt. Man orkade i princip inte räkna. Jag tror det var 247 eller något sånt där. Och då börjar också morgontidningarna skriva lite längre artiklar. Och det är två som är marknadsledande här. Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Och det är i princip alltid samma reportrar. Dagens Nyheter, ohälsokost. Det är Sverker Lenas som är den ena marknadsledaren här. Och då står det återigen då att forskning visar att ultraprocessad mat orsakar övervikt och försämrad hälsa. Några studier ser även samband med hjärt-kärlsjukdom. Nu varnar forskarna för att äta ultraprocessade varor. Och Svenska Dagbladet återkommer också med viss regelbundenhet och då är det Henrik Ennart som återkommer. Forskarstrid om ultraprocessad mat, en typ av evidens man sällan ser, och så är det de vanliga påståendena. Sen i år har det nått ytterligare någon ny nivå av intresse i medierna för ultraprocessad mat. Och det hänger ihop med den här mannen.
Chris van Talleken, en karismatisk britt. Han är virolog i grunden, läkare. Han är mer tv-kändis numera. Han är jättepopulär i BBC gör en massa olika program med honom. Han kan göra olika saker som har med kost och hälsa eller andra saker. Han har gjort program om alkoholism, beroendeproblematik. Han gjorde en tv-serie under covid som handlar om covid. Han är ofta med sin enäggstvilling, Xand. Och så beter de sig på olika sätt. Chris gör på ena sättet och så gör Xand på det andra. Och sen så drar de slutsatser av, okej, nu händer det här med dig. Till exempel då så käkar Chris bara ultraprocessad mat ett tag. Vad händer med honom? Oj, han går upp i vikt. Han får högre blodsockervärden. Och så kan brorsan bara äta gurka och ja, vad han nu käkar, sallad. Och han går ner i vikt och så drar de slutsatser av det. Han har skrivit en bok som kom ut på Bonnier Fakta i början av året. Och det gjorde att han var med i Carina Bergfeldts talkshow också. Där han pratade om detta. Och så har det fortsatt helt enkelt. Ingen anledning att orera så mycket mer om det. Det här är de senaste exemplen när det här var Aftonbladet. Ultraprocessad mat kopplas till hela 32 sjukdomar har det blivit nu. Så dåligt är käket för din hälsa. Och ja, Ennart var pigg som vanligt. Ultraprocessad mat väcker allt fler frågor, kopplas till 32 sjukdomar. Och detta vilar på samma studie som kom nyss i British Medical Journal. Som var en så kallad metastudie som ju ska vara extra hög evidensgrad. Eftersom det inte bara är enstaka studier utan man tittar på sammanfattande slutsatser av ett stor mängd studier. Så det här var bara härom veckan, de här artiklarna. Det som jag skrev om i Filter, det var framförallt den här karen och hans bok som heter Vad vi äter. Den heter Ultra Processed People på engelska och är en global bästsäljare som det heter. Det är svårt med sådana siffror. Jag vet inte hur man faktakollar det egentligen. Förlagen säger ju vad som helst. Men när Carina Bergfeldt hade kollat så hade den sålt 1 miljon på uppgiften hon hade fått i alla fall. Som var sades SVT. Och han är, det som är intressant med den här boken Vad vi äter är för att den sammanfattar på sätt och vis hela den här teoribildningen kring att den ultraprocessade maten är farlig. Han beskriver bakgrundshistorien och hur det här kom sig. Och det är ett slags ideologi kan man säga som har en väldigt tydlig guru som heter Carlos Monteiro. Det är en brasiliansk dietist i grunden, men som började jobba med folkhälsa och är en stor profil i Brasilien. Han har forskat och studerat. Han är gammal nu och han är pensionär. Men under hela sitt liv, han var också till slut så avancerade han till FN, så han jobbade för WHO i New York ganska länge. Så han jobbade väldigt länge med framförallt undernäring och brist på näring och hur kan man hjälpa folk som är undernärda och öka kaloriintaget bland annat. Och sen så kom han tillbaka till Brasilien efter åren i New York och då drabbades han av en insikt och det var att ohälsotalen hade skjutit i höjden sen han var ung och började jobba som dietist. Och det han kunde se var att brassarna käkade helt annorlunda jämfört med när han började jobba. På 50-60-talet så, ja, ni kan ju räkna ut det själva. Vad åt man i ett utvecklingsland? Alltså Brasilien har ju tagit enorma liksom, steg framåt. Men på den tiden så käkade man bönor och man käkade de här grytorna. Vad heter de? Feijoada. Jag kan inte portugisiska. Men det var ganska basal, grundläggande, hemlagad kost på det som var i säsong och det som fanns. Och så under de här 50 åren så hade man helt enkelt kommit till kapp västvärlden. Så att brassarna käkade ja, men Kentucky Fried Chicken och pizzor och ja, men ni vet, sånt man äter helt enkelt.
Och så blev Monteiro helt förstörd. Han såg hur mycket vanligare det hade blivit med cancer, psykisk ohälsa, diabetes typ 2, ja, 32 olika saker helt enkelt. Och han tänkte, det måste ha med maten att göra. Jag jobbar ändå med mat. Jag ser den här förändringen i kosten. Och jag ser de här ohälsotalen. Så han, som han själv har uttryckt det, han valde att se på det hela holistiskt. Istället för att hitta någon ingrediens, alltså ta emulgeringsmedel eller konserveringsmedel eller någon typ av ingrediens som finns här, är den skadlig? Istället för att börja rota i det där, som en kemist antagligen hade gjort, så sa han bara, jag tänker holistiskt. Jag tar fram ett sätt att mäta hur processad är maten. Och ni har kanske hört talas om det, då kallas det för NOVA-systemet. Och det är en gradering för hur processad maten är. En etta, det är, ja, men det är ett äpple liksom. Det är bara en råvara. Du stoppar i det. Två, ja, det viktiga är i alla fall att fyran är det farliga. Då innehåller maten industriellt framtagna ingredienser som inte finns. Det låter jätteflummigt, men som inte finns i hemmaköket helt enkelt. Alltså emulgeringsmedel, olika konserveringsmedel och så vidare. Och den är också framtagen med industriella processer som inte en människa kan göra själv. Och det är nummer fyra, och det är det här som han varnar för. Och han tog fram det för, nu är det väl 12 år sedan tror jag, om jag inte räknar fel i huvudet. Men ja, det är typ 10-12 år sedan. Och det var, som sagt, det dröjde innan det kom till Sverige och det dröjde innan det spred sig. Men han fick ju ett genomslag internt först bland människor som forskar om mat, som forskar om dieter. Och den disciplinen har ju funnits ganska länge. Och den är ju baserad i princip till 100% på så kallade observationsstudier. Alltså den lägsta graden av evidens. Man söker bara samband i statistik helt enkelt. Du har en grupp på några hundratusen. Har du i USA de bästa, största studierna. Då har de något som heter nationella, alltså Folkhälsoinstitutet har speciella grupper som de har följt, sjuksköterskor bland annat. Så har man data och så har man också bett dem att fylla i kostdata. Så du har enorma grupper av människor, lång tid, och så ser du vad de käkar. Och sen kan du samköra register och så kan du se hälsoutfall. Och det är de här data man använder också när man tar fram olika dieter, när man varnar för kolesterol eller när man säger att bacon kan leda till cancer och sådär. Men det är en typ av studie som bara kan se samband då. Man kan inte se några orsakssamband förstås. Du kan bara, det är någonting här som stämmer, liksom. Det verkar hänga ihop. Och det är ju kostforskningens problem, att den bygger på detta. Punkt i princip. Och så kan ju det väcka hypoteser förstås. I det här fallet, ja, om folk lever lite kortare och är lite sjukare, om de käkar en jävla massa McDonalds-burgare, pommes frites, fryspizzor, så kan det bero på en massa saker. Den enklaste förklaringen är att det är väldigt kaloririk kost som är billig. Och det kan finnas hur många förvillande faktorer här som helst i statistiken. Finns det en klassaspekt här? Finns det en aspekt av att om du är stressad, om du är trött, om du har ont om tid, om du är en människa som kanske är sjuk, inte kan röra dig så lätt, som inte kan laga mat så lätt, kan det hända att du äter mer sån här mat? Ja, det är ganska rimligt. Men det de gör här i alla fall är att man struntar i alla de här möjliga faktorerna. Om man bara konstaterar det rent holistiskt betraktat, så kan vi koppla den här maten till en massa sorters
ohälsa. Och det som fascinerade mig då som gnällpelle kanske, det var ju just den här bristen på konkreta bevis. Alltså, du har de här sambanden, ja, men är det något orsakssamband någonstans? Finns det någonting, det är ändå en ganska tjock bok som han har skrivit och som har noter och refererar till studier och artiklar och sådär. Så jag tänkte, ja men jag måste ta mig igenom detta. Jag måste gå igenom noterna. Finns det någonting konkret någonstans här överhuvudtaget som, där det finns ett orsakssamband? Den här ingrediensen, jag fokuserade mest på cancer i det här fallet eftersom det är det mest drastiska påståendet. Och så pratade jag även med en onkolog som bor, jag var väldigt slö för att vara journalist, jag började bara gå några hus bort. Där bor nämligen en av Sveriges bästa onkologer, Roger Olofsson Bagge, på Sahlgrenska. Och så sa jag, okej, det här med cancer. Och så pratade jag och beskrev jag Monteiro och så började han bara skratta. Så, ja, men det, naturligtvis blir det mer cancer. Vad sa du? Var han brasse? Ja, han är brasse. Han kom från Brasilien. Ja, ja, där incidensen har ökat som fasen alltså. Jaha. Ja, men hur länge levde brassarna när den gubben var ung? Jag sa, jag har ingen aning. Kolla det. Ju äldre du blir, ju högre sannolikhet att få cancer. Och när jag kollade FN-statistiken, när Monteiro började kolla, då levde brassarna 49,5 år var medellivslängden. De hade fruktansvärda dödstal och ohälsotal. Nu lever de med 76 år. Så att en över 50% ökning, vilket ju är en enorm hälsorevolution egentligen. Det är ett av de här underverken i världen, att vi lever så mycket längre, vi människor. Alltså i Sverige har vi levt länge, länge. Men i tredje världen och de länderna som har tagit de här kliven. Så det är en fantastisk hälsorevolution. Men vad innebär den här hälsorevolutionen? Vad innebär de här 214 miljoner brassarna som lever 26,5 år längre? Det är en enorm mängd med ohälsa i denna hälsa, om du förstår vad jag menar. Så ur ett onkologiskt perspektiv är det är hur lätt som helst att se orsakssambandet mellan att leva länge och alla de här sjukdomarna. Och att man dessutom käkar helt annan kost. Skulle kosten, alltså du vet, då blir orsakssambandet plötsligt omvänt. Skulle kosten vara farlig samtidigt som brassarna lever 26,5 år längre? Det är ganska fantastiskt påstående egentligen. Så det jag skulle vilja komma till är det som är lite av min kärniakttagelse efteråt. Jag ska prata lite mer om det här, men jag ska bara ta en kärniakttagelse kring hela den här uppmärksamheten kring de här påståendena kring ultraprocessad mat. Och det är att, eftersom ni är våffare så känner ni säkert till det här ordspråket, extraordinära påståenden kräver extraordinära bevis. Det brukar man koppla till det som med magkänslan uppfattas som extraordinärt. Alltså när Sagan sa det så handlade det om UFO:n. Och om man kunde se rymdskepp och sådär. Ja, men det är ett extraordinärt påstående. Du måste ha extraordinära bevis. Eller du vet, kall fusion var det ju några. Var det fransmän som sa att de hade upptäckt? Eller amerikaner, jag minns inte. Det är jätteextraordinärt. Då måste ni ha extraordinära bevis. Problemet är att det finns jättemånga extraordinära påståenden som vi inte identifierar spontant som extraordinära. För någonting har sänkt ribban. Och när det gäller just mat i det här fallet då,
så är vi så vana vid att ja, men pommes frites och hamburgare, det fattar ju vem som helst att du inte ska leva på det. Eller Coca-Cola, ja, men det är klart som fan att inte du kan leva på 3 liter cola om dagen, det vet vi. Så att på något sätt är det ribban sänkt. När man pratar om en sån sak så känns det inte extraordinärt om man bara tillför en komponent till. Ja, men du, det ger cancer också. Va? Ja, det får de inte det minsta. Men egentligen är det ett helt fantastiskt påstående. Att något som miljarder människor... Det första här var ju... Det första vi ser, nästan 60% av det amerikanerna åt var ultraprocessat. Så påståendet att det som 60% av 300 miljoner människor stoppar i sig skulle vara farligt, det är ett extraordinärt påstående. Så att ett problem i de här sammanhangen, det är just det där att man inte känner igen vad som är ett extraordinärt påstående om man inte börjar tänka några varv till. Sådär. Och det hänger också ihop med, för mig hänger det här ihop med masshysterier. Jag har skrivit en del om den här periskopsjukan som drabbade Sverige på 80- och 90-talet. När svenskarna såg bara vad marinen identifierade 6400 ubåtsintrång. Och hur kunde det gå till? Varför såg svenskarna? Och det var bara det som marinen registrerade. Det finns säkert över 10 000 till. Det var ju förstås den här ubåten 937 som ju verkligen körde upp på land i Karlskrona skärgård 1981. Det sänkte ribban. Efter att det har hänt så tänker man att det är normalt att det finns ryska ubåtar i skärgården. Då börjar man se dem. Och det är samma med det här Havanna-syndromet som ni säkert har läst om. Börjar ryssarna kriga, börjar de bete sig som svin, så sänker det ribban. Då kan man plötsligt säga vad som helst. Då kan det finnas energivapen som ingen har lyckats uppfinna och så vidare. Eller läste ni i fjol om de här nålsticken? Det var inte så stort i Sverige, det var stort i hela Europa. Efter covid, och folk, det var förfjol, folk började röra sig igen, gå på konserter, gå på nattklubbar och så vidare. Så var det en epidemi av framförallt unga kvinnor som hade blivit attackerade av marodörer med nålar som skulle sticka dem och söva dem och röva bort dem och våldföra sig på dem. Det drabbade hundratals människor runt om i Europa. Det var en epidemi hela den sommaren. Och det hängde ihop med förstås att ja, men man vet att det har hänt. Det finns män som häller saker i drinken och försöker göra en kvinna påverkad för att göra någonting. Så det sänker ribban. Så när någon börjar säga att någon stack mig med en nål, nu var det ju getingstick förstås. Eller andra saker man hade stuckit sig på. Men den idén är egentligen jätteextraordinär. Den är ju helt vansinnig. Om du är på en konsert, det är 10 000 människor som det var i flera av de här rapporterna. Mitt i folkmassan, det står trångt, så känner du hur du sticker till. Och du tänker, det är någon som har stuckit mig med en kanyl med syfte att på något sätt förgifta mig och våldföra sig på mig. Bland 10 000 människor, verkligen. Hur skulle det gå till? Dessutom är det för övrigt, det har inte med saken att göra, men det är väldigt svårt att söva en människa om man inte sticker i en ven. Alltså bara sticka någon i en muskel. Alltså allting var vansinnigt med det påståendet, men ribban var sänkt. Det fanns någonting som gjorde att det bar någon form av plausibel grund. Men med den ultraprocessade maten i alla fall. Det finns ingen evidens, det är den enkla sammanfattningen. Det är naturligtvis så att energirik mat, om du inte tränar och rör dig mycket, är inte bra för dig. Det kan få negativa hälsoaspekter. Och det vet alla. Som man säger i Göteborg, det kan man räkna ut med röv och en bit krita. Allting därutöver, det finns ingen evidens. Och det här har påpekats om och om igen.
John, hur man uttalar hans efternamn, vet du det? Ioannidis. Ioannidis. Jag har ingen aning. Som en av de stora vetenskaplig metodutvecklarna och kritikerna. Det är en Stanford-professor som återkommande slår ner på olika typer av forskning, olika typer av studier som har dålig evidens. Han blev känd genom att säga, från början sa han, jag slår vad om att hälften av alla studier inom psykologi går inte att replikera. De är för dåliga. Och då var det något som, det vet du bättre än mig, vilka det var som gjorde det här, men man tillsatte en grupp som gick igenom en, okej, vi får se, fan vad kaxig han är liksom. Och så gick man igenom en massa studier och då gick de inte att replikera, och det kallas för replikeringskrisen, det har man säkert hört talas om. Och då var det någon som tyckte att okej, John, ja, det var väl lätt för dig att säga psykologi, vem vet vad som händer i huvudet, och det är jättesvår genre. Och då sa han, nej, men jag lovar att det är likadant med naturvetenskap och det mest mätbara som finns. Jag lovar att hälften av cancerstudierna går inte att replikera. De är också skit. Samma visa igen. Över hälften av cancerstudierna gick inte att replikera. Det var för dåliga data, det var för dåliga hypoteser, det var för mycket slump helt enkelt. Men Ioannidis har varit extra syrlig mot just kostforskningen. Han gjorde en studie delvis på skämt för 10 år sedan som hette Is everything we eat associated with cancer? Och då tog han och en annan professor, då tog de vanligaste kokböckerna i USA och gick igenom och så randomiserat valde de 50 ingredienser. Okej, nu går vi igenom den internationella kostforskningen. Här har vi 50 ingredienser. Hur många av dem har någon någonstans på något universitet i något som kallas för en vetenskaplig studie kopplat till cancer genom de här observationsstudierna? 40. 40 av 50 ingredienser hade någon lyckats genom att titta på statistik och genom att gräva i data, genom att sätta tillräckligt låga statistiska värden för att kalla det signifikant, associerat med cancer. För 5 år sedan skrev han en väldigt arg debattartikel i JAMA, som är brittiska, eller amerikanska läkarsällskapets tidskrift. Där han skrev att vi måste verkligen ändra hur den här forskningen går till. Så tog han ett antal exempel på vad kaffe till exempel. Du skulle leva 3 år längre om du drack kaffe. Det finns ingenting i kaffe som kan förlänga livet. Det finns, det liksom, vi vet det. Däremot vet vi att ja, men den som dricker kaffe, den tillhör per definition en annan typ av människa än de flesta. Man har pengar, man har resurser, man är medelklass eller överklass eller vad man nu är, men man är inte någon som bor i slummen eller man lever inte i tredje världen. Eller. Så att det är klart, kaffedrickare, absolut, det är inte helt osannolikt att de lever längre. Men att säga att kaffet får dem att leva längre, det är helt vansinnigt. Men det fick inga följder förstås, utan som jag visade här så har det bara fortsatt den här typen av studier. Men innan jag tänkte bara avrunda med någonting som utöver det här med, som jag sa förut, vad är ett extraordinärt påstående? Det känner jag kärnan. Det är väldigt viktigt att man oftare frågar sig det. Är det här ett normalt påstående eller är det egentligen extraordinärt? Alltså, tänk igenom det. Men det finns också en rätt obehaglig aspekt just vad det gäller den här ultraprocessade maten och den här idén att man kan framställa den som farlig och sjukdomsframkallande. Och den går igen, det går igen lite i det när vi pratar om paleodieten förut. Är det farligt då om folk käkar fisk och nötter och sådär? Det är det ju inte. Finns det någon skada med om folk slutar äta pommes frites och hamburgare och fryspizza? Alltså på ett sätt kan man tänka att det är
skitsamma, ärligt talat, om vi hetsar mot det här. Då finns det dels en mer, det finns en moralisk aspekt som jag tycker är lite obehaglig. Och den är det här att vi har ju alla biaser, som ni vet. Vad är det som attraherar oss och vad är det som vi tänker är normalt? Och det slog mig när jag satt och plöjde alla de här artiklarna, både i pressen och i de här vetenskapliga artiklarna. Och det är en viss typ av människor som skriver alla de här artiklarna, som är på universiteten och som gör den här forskningen och som går igång på det här budskapet. Det är sådana som jag. Det är folk som är akademiker, som har pengar, som inte är helt slut när vi kommer hem från jobbet. Vi har suttit mitt skrivbord, kanske en dator. Vi orkar laga mat. Vi är dessutom pålästa. Vi har liksom hög allmänbildning. Vi har massa kokböcker. Vi har råd att köpa alla de här goda ingredienserna. Vi kan bli inspirerade av att vi har varit på någon resa någonstans. Och så ska jag göra mina egna vietnamesiska sommarvårrullar med 318 olika grönsaker och kryddor och sådär. Det är gött för mig om jag får en ideologi här som säger att alla som inte gör som jag är slappa och dumma. Men vänd på det. Den som inte har de resurserna, den som inte orkar, den som har fem ungar och som har slitit som ett djur och som kanske inte kan stå och hacka de här vietnamesiska sommarvårrullarna utan köper Gorby-piroger. Budskapet, det underliggande budskapet är ju att du är en dålig människa. Du borde veta bättre. Och om det då inte är farligt, det finns någon liksom något obehagligt där. Det finns ett obehagligt underliggande budskap. Till det kommer då det som inte du var inne på, utan du var inne på. De här budskapen är besläktade med ganska extrema pseudovetenskapliga idéer. Och det mest extrema i den här anti-ultraprocessad mat, jag ska inte kalla det för sekt, nu gjorde jag det ändå, men den här gruppen som är djupt troende, som tror på det här budskapet, som går väldigt långt. Även då han, Chris Van Tulliken, som var med i Carina Bergfeldts tv-show, han sa där att den här maten är beroendeframkallande. Det är någonting som gör att den är beroendeframkallande. Och då pratar han om konsistensen och ingredienserna, att de är framtagna för att folk inte ska sluta äta. I boken så flyter det iväg ännu längre. Där skriver han, kommer också känna igen och kanske skratta, också om dopamin, det är också väldigt inne. Dopaminutsöndringen i hjärnan. Man kan se när du äter det här så utsöndrar hjärnan mer dopamin. Och det är som med knark. Det kan bli beroendeframkallande. Och så säger man inte mer. Det är inte särskilt mycket evidens. Pratar du med någon som jobbar med, som är expert på beroenden och dopamin, så skrattar de ju bara. Alltså om du gillar en Big Mac, den dopaminmängden, det är som allt människor gillar. Det är som om du hör en låt du gillar eller gillar att göka eller vad du nu gör liksom. Så utsöndrar du dopamin, men att jämföra det med beroenden, helt absurt. Den mildaste drogen, cannabis, det är 10 gånger så mycket. Kokain, 100 gånger så mycket. Heroin, 1000 gånger så mycket. Och jämföra detta, det är, dels är det väldigt slappt. Men det kan också vara farligt då, för att det finns alltid människor som ska ta saker till sin extrem. Och då har du då det här med cancer. Varenda svensk onkolog, nu gör jag en Johanidis, jag slår vad, jag lovar er att varenda svensk onkolog har träffat patienter som tackar nej till behandling för de tror att de kan bota cancer med att lägga om kosten på det ena eller andra sättet och börja träna. Att livsstilen på något sätt ska göra dem friska. Så att
den här övergripande ideologin, den i värsta fall kan den faktiskt döda människor. Nu är det ett extremfall, men det gör ju på något sätt att det är inte lika roligt med de här 247 artiklarna som bara sprider det här som någonting lite lustigt som inte spelar så stor roll, för det är ändå bara hamburgare som ens med ens sluta äta. Jo, jag glömde säga den dummaste studien av alla förresten, apropå det här med beroendet. Den blev jag uppmärksamma på för länge sedan. Det var när det gick en film som heter The Sugar Movie. Har ni hört talas om den? Den var som Super Size Me, var en kille som bara åt hamburgare och som ett år så blev han tjock och mådde dåligt. Och så kom det en film sen som hette Sockerfilmen, som gick ut på att socker var jättefarligt och beroendeframkallande. Och då blev jag nyfiken på ett påstående, för det finns nämligen en studie som alltid återkommer av de här sammanhangen. Och jag blev så glad när jag hittade den. Det var ett jättefint universitet. Det var faktiskt Stanford. Jag kan komma ihåg fel och det är Harvard. Jag tror det är Stanford. Och då var det några som hade, det var naturligtvis råttor, det är alltid råttor. Och så hade de fått två sådana här, ni vet, vatten och så, som de går fram och suger på. Så hade de spetsat den ena med kokain och den andra var näringslösning. Vad väljer råttorna? Då valde de sockret. En studie med 10 råttor, vad fan det var. Den har legat här hur länge som helst och den citeras och den citeras och den citeras. Och den är så jävla hjärndöd. Det är klart råttorna vill överleva. Det är klart att de vill ha näring. Till och med råttorna fattar att du kan inte leva på kokain. Så de föredrar faktiskt att överleva. Men den studien är också en klassiker. Den dyker upp hela tiden. Ja, men det finns en studie som visar att råttorna, de föredrar socker. Det var det jag hade att säga.